Välkomna till en ny vlogg. God morgon. Vi började faktiskt morgonen redan 5:20, jag och Kit. Och sen runt 5:45 vaknade Jax. Jag tänkte jag ska sminka mig lite snabbt. Få in mig lite frukost. Idag ska Jax på förskolan. Så att... inga planer för idag egentligen. Jag ska nog kanske flytta lite på soffan och börja dra ner tapet inne i vardagsrummet. Det kommer hända någon gång idag, antingen idag nu eller ikväll. Sen har jag också så att jag måste plantera om ganska mycket här. Jag upplever de här mina gurkor. Det är lite dill, men den vet jag inte om den kommer att överleva, för den liksom, så fort man vattnar den så blir den platt. Här är mina ärtor. Ska vi se här, och det är paprika, tomat. Och resten är faktiskt, jag tror att det är jordgubbar. Och här, de här två, det är jalapenos, men jag vill se om det kommer någonting. Som sagt, jag planterar ju lite senare. Men jag tänkte att vi tar och startar dagen. Och Katrin, du lyssnar på Relationspodden! Jag har fått på mig ett ansikte. Jag har gjort lite matlådor. Det finns även mat i ugnen som jag ska plocka ut nu. Och under tiden så började jag riva tapet. Så jag tänkte att jag ska försöka slänga i mig. För klockan är 1 nu. Så jag ska försöka slänga i mig någonting och äta. Och jag är jättekissnödig. Så att jag ska... Sen ska jag fortsätta riva ner resten av tapeten. För det var så skönt. För den bara lossnar. Jag behöver inte göra någonting mer. Jag behöver bara dra bort den. Det finns ingenting kvar bakom. Utan det är helt rent. Så det är bara att smaka upp färg sen. Så. Härligt. Sen blir det träning. Jag har längtat. Jag tränade ingenting förra veckan. Så det blir träning sen. Och. Får vi se om jag börjar måla ikväll. Det brukar inte bli så, men kanske. Det är jag som nattar Kitty ikväll. För vi kör varannan dag just för att vi märker att Jax blir mindre trotsig mot mig när jag också tar nattningar med honom. Och jag vill att vi fortfarande ska ha den speciella stunden. Så att vi kör nästan varannan dag. Ja, så blir det antagligen ny färg på den väggen. Spännande! Eller det blir samma som i hallen, men för vi ska ha så här genomgående så att det blir samma. Så att, och sen så har vi faktiskt haft en hantverkare här för att kolla ungefär vad det skulle kosta att ha klinkers inne i hallen. För vi vill ha, det ska vara klinkers med golvvärme. Vilket kanske inte alls kommer bli. Men vi vill veta ungefär vad det går på i våran hall. Just för att vi har svart laminatgolv, tror jag. Nu när man tar in kläder och sånt där och blöta skor och sånt där, så blir det liksom usch. Och vi har matta såklart, men klinker skulle vara så mycket snyggare också. Och golvet där ute är mörkt och vi vill ha ljust golv. Så att ja, vi fortsätter. Thank you.
Nu har vi spacklat lite. Tavlan fick hänga kvar. Nu har vi spacklat lite här och de som bodde här tidigare har borrat i väggen och borrat ett jättehål. Alltså det var typ, det gick så här. Så att, eller jag tror att det var de som bodde här inne som gjorde det. Vi vet inte. Så att nu har jag spacklat igen det någorlunda. Bara för att det ska se lite snyggare ut. För det var verkligen fult. Och sen ska vi se här. Jag måste köpa en ny roller har vi. Men den här som man doppar rollen i. Behöver jag köpa en ny imorgon. Men så blir det till att måla här sen. Imorgon tänkte vi. Och någon gång så vill jag sätta igen den dörren. Och öppna upp den garderoben i vårt sovrum istället. Det är drömmen. Men vi säger godnatt. Så gott.
alltså väldigt ensam. Ekonomin är mycket, mycket begränsad. Oj, ursäkta. Ja. Har precis ätit morot. Jag har precis kommit hem från gymmet, eller inte precis. Jag kom hem från gymmet för ett tag sedan. Jag har slängt upp lite mat. Jag har tvättat händerna som en galning. Så jag har ingenting med mig hem. Jag har dukat. Rickard och Jax och Kit är på väg hem. De har varit i en park och Rickard hämtade Jax förut. Så jag ska bara hoppa in, duscha, tvätta av mig sminket. Och sen är det bara häng. Och sen så var jag förbi på Jula och köpte maskeringstejp. Eftersom att den tog slut här. Så jag har inte målat kring mittendörrens... ja, där. Så att... det gjorde jag. Och sen så köpte jag faktiskt en liten Alfons-bok till Jax. För han älskar Alfons. Men nu måste jag hoppa in och duscha för att jag ska vara färdig när de kommer hem. Så... frukost. Jag har vad har jag gjort? Jo, jag har dammsugit och svabbat toaletten. Ja! Titta! Det var så himla stökigt här hemma. Och så himla skitigt eftersom jag håller på att renovera. Eller eftersom jag håller på att målar. Så blir det så smutsigt. Och man prioriterar liksom att bli klar med målningen snarare än att dammsuga och hålla på. Så nu drog jag av snabbt för idag så kommer Links mamma och vi ska fota henne för att hon ville behålla, hon vill föreviga sin gravidmage och det fanns ingen som kunde fota henne. Och jag har en systemkamera och jag har gått foto en gång i tiden så att lite kan jag. Och hon sa att hon är bara glad så länge hon liksom har några fina bilder så att jag tänkte att vi ska hänga upp den här svarta. Jag tänkte att vi ska hänga upp ett lakan bakom där. Och sen eftersom att det är solen är på den sidan på morgonen så blir det nog väldigt bra ljus här, tror jag, för att fota. Så vi får se. Så tänker jag så här, vit bakgrund. Sen hade jag en jättesöt liten vit klänning. Ja, och hon ska ha med sig ombyte. Och sen har jag lite blommor och lite sånt där. Så jag tänkte att vi ska göra snyggt och lite fint där ute. Så ska vi se vad vi kan göra i situationen. Jag ser faktiskt fram emot det. För att jag tycker att det är kul med allting som man vill skapa nu att göra. Hörrni. Var inte bakom soffan nu. Hörrni. Måste ni sitta där? Kom grabbar. Jax. Du är ju stor. Du vet ju att det är fel. Måste du sitta där bakom då? Eller hur? Jag tycker ni går därifrån. Kör bort din bil. Hör du, din lilla fisunge. Kom, nu kör du bort bilen, Jax. Nu har vi vaknat här. Jag vet att jag filmade ingenting igår efter att jag fotograferade Emmy. Och det var för att jag var så himla trött. Men vi avslutade i alla fall kvällen med... Eller, först, jag sprang typ iväg och hämtade Jax på förskolan. För jag kom på typ så här vid halv... halv två. Att klockan var halv två. Så då slängde jag i mig något att äta. Och sen så... gick jag till förskolan och då
Så hämtade jag Jax och så kom Rickard från gymmet. Så gick vi vidare till en park och lekte. Och så var vi ute tills middagsdags. Och så jag och Rickard beställde hem mat medan Rickard hade gått in lite i förväg. Och gjort i ordning köttbullar och makaroner, för det var det som Jax ville ha. Och sen på kvällen så... Eller på kvällen, klockan 19.15 till... Ja, men ja, vi säger, vi stod och väntade. Så väntade vi på glassbilen i alla fall. Så att, och den kom vid 8. Så vi stod i typ 45 minuter utomhus och bara väntade. För den var lite sen. Så, ja, sen sov vi och jag målade faktiskt på kvällen. Jag målade... Nej, nej, nej! Usch, usch! Usch! Så, nu tog borstelefonen över. Så, fy, jag var tvungen att känna runt munnen så att han inte hade stoppat den i munnen. Jag tvättar händerna på honom idag. Ja, jag målade ett andra lager här. Igår, de här små bitarna. Och sen så har jag ju köpt maskeringstejp och tejpat hela här. Så vi får se om den här väggen kanske är färdig. Jag tror att det kanske behövs ett till lager. Och sen har vi börjat i vardagsrummet. Jag målade här igår kväll. Och det var ingen idé att fortsätta med stora rollen för att det var så sent. Så att idag när Rickard slutar jobbet så ska jag rolla ett lager. Och sen ikväll så blir ett lager till. Och jag hoppas att det bara är de lagerna vi behöver göra. Och sen ska jag... Sen det blir helgen så åker jag nog och köper bröstlister. Det är såna här vägglister man har mitt på väggen. För det ska vi ha som en fyrkant här. Och sen en list som går under den fyrkanten. Får vi se om det kanske blir en spegel på väggen. Eller om det blir foton. Jag vet inte. Vi får kolla vad som blir bäst. Ja. Och inga bilder uppe på den här väggen fortfarande. Vi måste ta tag i det. Men nu ska jag sätta mig och käka frukost. Och idag är det torsdag. Så att Jax är hemma från förskolan idag. Så att idag ska vi hitta på någonting. För vi har sagt att vi ska cykla till någon park. För han gillar ju att cykla på sin cykel nu. Så att då får det bli så. Cyklar vi en liten kortare bit och så äter vi mellis där och har lite mysigt. Om Kit sover förhoppningsvis. Så vi startar dagen. Vad berättar du för något? Ska vi gå ut? Vad ska vi göra nu då? Vad har du? Har du glass? Vad tror du klockan är? Hon är inte mycket. Hon är 8. Vilken lyx du har det. Mamma vill också äta glass klockan 8 på morgonen. Och vara lika... Och då ger jag glass till dig. Vad du är snäll. Men jag vill också kunna äta glass utan att bli tjock. Va? Vad står det? Det där är GB's logga. Ja. Ska vi öppna glassen? Mm.